Idag ska vi bygga en rullande badtunna utan den här jäveln. Det jag har tänkt nu är alltså att vi ska ta ut baksätet och så ska vi göra rent här och sen så ska vi täta den här jäveln. Bygga en badtunna av den. Sen tänkte jag liksom att man kunde göra så här att man kanske kan plasta in den sen och så montera en liten kamin i så att man kan ha uppvärmt vatten. Bara elda i liksom. Men vi börjar med att slita ut baksätet och göra rent här. Det är en massa glassplitter i bilen, undrar vad det beror på. Det får vara. Den här är ju lite, det var ju en kombi innan så att den här måste vi förstärka upp. Och det gör vi med silvertejp naturligtvis. Det som inte går att laga med silvertejp är trasigt. Brukar ni säga. Vad rent och snyggt det blev. Man måste förstärka dörrarna, eftersom det kommer att vara mycket vatten i den här så måste man förstärka dörrarna. Och det gör man med silvertejp. Så där, då ska vi se. Det är så mycket glas. Det borde man egentligen dammsuga upp. Men sen tänkte jag man kapar av alla vassa grejer. Och sen lägger vi in någon matta eller någonting. Och sen en presenning. Och så täpper vi fast den jäveln. Här kan vi ha och stabba upp med lite. Postbilen kom precis.
med paket. Vad tror ni att det är den då? Yeah. Nej, men är det inte två stycken Samsung S20 Ultra? Mm, det blir unboxing på den sen. Perfekt. Sådär, nu tror jag att vi har mysat helt här ordentligt, så nu ska vi lägga i den här presenningen, så ska vi tejpa fast den, och sen så tycker jag att vi häller i lite vatten och ser om den är tät. Under tiden det här får stå och fylla på här så går jag in och äter lite falukorv och makaroner så länge. Ja, det börjar ta sig här. Börjar snart bli en liten badbölja. Så att jag tänker, det ska fyllas på lite mer här. Så jag tänkte vi skulle fixa till bilen lite, göra lite Jag har ju köpt med lite rekvisita så att säga. Där. Åh, fy fan vad gött. Åh, fy fan vad gött. Så. Ja, som ni kanske har fattat så gillar jag guld. Ni som har hängt med på house tours och sådär. Det är fint här. Vad tycker ni? Det börjar bli dags att fylla på med lite badgrejer, va? Lite badanker och skit. We'll be right back.
gör du? Fan vad gör du? Här har vi ett gör. Vilken god bil ändå. Riktig sommarbil. Den här bilen. Den här ska jag sälja på Tradera. Den kommer gå för hur mycket pengar som helst. Det är perfekt då. Och här. Här kan den vara. Här har vi en liggedel. Här har vi en sån där liggedel. Vad tycker du, Lena? Men fy fan, vad bra! Fräsch, va? Ja, men det tycker jag. Badbalja? Ja. Rullande badtunna. Dynfräsch! Ja, det var allt för the days. Vi ses i nästa video. Hej med er!